Vi vet att människor är kloka. De ska få bilda gemenskaper, samarbeta fritt och umgås som de vill. Fria samtal stärker samhället. På internet sker det moderna torgmötet. Traditionell media har förlorat sitt monopol på det offentliga samtalet. Låt dem inte ta tillbaka det. Piratpartiet vill bygga ett samhälle på deltagande, frihet och demokrati. Vi vill frigöra kunskap, främja kulturskapande och skydda ditt privatliv. Rösta på Piratpartiet den 26 maj.